Rider, right on start. Rider, ready? Watch the gate. Det var lite rätt att ha problem med att ta igen. Men vi har oerhört tajt BC-mål här. Där egentligen det kan gå hur som helst mellan 1, 2 och 3 skulle jag vilja säga. Vi har... Ska se ett av alla papper. Ulin i sista sväng. Ser ut som vi har startnummer 253 först in, Oskar före 265 Adam och 59 Kasper.